vi tillbaka efter semestern. En semester som har varit helt grym. Men nu kom vardagen som en käftsmäll. Jag har haft en och en halv vecka fullspäckad med tider. Jag ska visa min tavla sen. Det är liksom 2-3 grejer per dag som ska göras och tider som ska passas. Fortfarande så har jag ingen barnomsorg, men 1 september börjar mina två minsta, som är 3,5 och 5,5 på dagis, förskola som man säger. Och det ska bli faktiskt riktigt skönt, så jag kan jobba och fixa alla tider och möten och sånt utan att släppa tre barn. Men nu har vi taggat, eller hur Miriam? Lovar dig? Då drar vi. Ja. En viktig detalj, bredbandet måste vara på. Det är det. Bältena är på och vi ska till bilbesiktningen. Vi ska besikta Opeln idag. Vi har redan hunnit med tandläkare med ett barn också. Så att vi kör och ser hur långt vi kommer innan något kanske nytt händer. Jag kan knappt tro att det är sant, men jag får alltså inte ut bältet. Hur är det möjligt? Jag ska besitta bilen liksom för andra gången på 4 år. Och jag får inte ut bältet. Det har liksom aldrig varit fel på den här bilen. Jag har bytt bromsbelägg. Jag får ringa André. Håller du dig Novis? Nu åker bilen upp. Kolla. Tror du bussen får godkänt? Vad fin du är i håret. Vad fin jag är i håret. Men han bak kan inte få nå in. Nej, han är inte så intresserad. Han har telefon med sig. Precis. Det är fascinerande. Man kan se som du är. Så blir det ju... Nej, ibland kan man bucka från. Ja, ah, jo. Det är nog inte så konstigt. Men mina barn är rätt bra. Nu får vi skaka och greja det. Oh, tutan gick Novis. Vad tror du de kommer säga? Vad tror du domen blir? Mm. Hej! Gissa om den gick igenom. Vad sa du? Gissa om den gick igenom. Ja. Ja, det gjorde den. Den fick en bra att veta. Bra att veta? Ja, stötdämparen höger framläcken. Ja, det har jag. För de, ja, jag sa det. De är slut. Så de behöver bytas. Men den är i alla fall godkänd. Vad sa du? Den är godkänd. Det var samma gubbar som jag besiktade kärran hos. Släppkärran. Ja, okej. Okay. Ja, vad bra. Ja, härligt. Kan vi släppa det? Kan vi släppa den punkten på to-do-listan? Ja. Ja, det är bra. Vi har känt. Mm. Hej. Ja, hej. Ja, då kör vi bussen. Nu tror jag faktiskt att det är besiktning varje år. Vi har ju besiktat bussen vartannat år. För den har väl varit så pass ny. Jag tror att när en bil blir 5 år kanske. Hur gammal är den? Den är 5 år, ja. Från bilen är 5 år tror jag. Så måste man besikta varje år. Så att, det är väl det som kommer hända härnäst. Så då får Andreas byta stötdämparen när tid finnes. Innan vi kan tuta och köra igen. Så att nu ska vi lämna in Miljons glasögon. Han har 2 par glasögon och båda är sönder. Men jag tycker det är så sjukt pinsamt att lämna in båda samtidigt, så att jag tänkte faktiskt att jag lämnar in ett par idag. Och sen lämnar jag in ett par nästa vecka. Gör vi. Så nu åker vi till Synsam. Voila! Vi är på dag torsdag. Och idag har vi haft Miljons tandläkare. Vi har hämtat hans glasögon. Innan denna veckan så har det ju varit aningen mycket tider att följa och det har varit aningen rörigt. Det här är liksom vecka 2 efter semestern. Förra veckan såg likadan ut. Och Andreas jobbar den här helgen, så den här helgen är jag själv. Och vi ska ha lite kalas för våran extra stjärna som fyller år. Men, och sen har vi ju besiktat bilen denna veckan. Och idag så har Novali varit inne på toan och friserat sin frisyr. Ja. Har du gjort ordning i ditt hår? Ja. Ja. Är du fin? Ja. Du
Du hittade hårsprayen, va? Ja. Och vattenflaskan. Ja. Och så sprayar du dig själv. Ja. Men då undrar jag varför det ligger tops på hela badrumsgolvet. Varför ligger det tops på badrumsgolvet? Precis. Får man göra så? Nej. Nej. Och du har inte städat efter dig? Ja. Nej. Och där kommer Alex. Och här kommer Evelina. Hej. Vill du veta vad som kommer på posten? Vad har kommit på posten? Valsedlar. Ja, jo, det är ju jag som delar ut dem i markbladet. Och det har kommit så här kakservice. Så jag säljer kakor. Spännande. Låter skitkul. Har varit bra i skolan? Ja. Vad har ni gjort? Inget speciellt. Typ bara varit i skolan och gjort det man ska. Bara varit. Och gjort det man, och gjort det man ska. Ja. Ja, det är bra. Vad ska du göra? Men ska ni ha fin glas eller fin sugrören? Så får du ha de här glasen. Här. De här får du ha i så fall. Annars får inte de plats. Nej. Nej. Ställ dem på diskbänken. Diskbänken där jämte smoothien. Ja. Men du. Kommer du ihåg de här sugrören? Ja. De är i glas. Vad kan hända med sugrören? Vi har dem. Ja, vad kan hända med de här? De är sönder. Ja, och vad händer då om man får dem i handen? Jättefarligt. Ja, för då kan blodet komma, eller hur? För det har ju du gjort en gång, gjort sönder en sån här. Ja. Så då får de vara kvar i glasen om du ska ha dem. Ja. Och vad hade vi den? Det var kokosmjölk och vaniljyoghurt. Mm. Och frysta hallon. Ja. Och banan. Ja. Och så hade vi melon i med, det har vi inte haft förut. Jo. Så det blir spännande. Nej, vi brukar ha ananas, men det hade vi ingen. Så vi testar den nya versionen idag. Ananas. Är sugrören för små eller? Nej men Nova, det för upp sitt. Du kanske har fått en klump i ditt. Vänta, blås i det istället. Blås ur klumpen. Blås i det. Så blås, bra, bra, bra. Släpp. Och så suger du där istället nu. För Novali får i sig. Eller är hon starkare? Mm, var det gott Novis? Mm, det var det va? Det äter vi ganska ofta här. För du äter ju inte, du är ju ingen stor ätare direkt när vi äter mat. Så kan jag vi säga. Vilken tar den? Den smoothien är min. Idag väntar vi på farmor och farfar för vi ska dra ut i skogen och vi ska grilla pinnbröd med olika pålägg. Barnens önskan är ju Nutella såklart. Åt vi i Norrland, vilket var sjukt gott. Och vi ska gå dit och det är dryga 3-4 kilometer enkel väg. Alla våra barn är vana vid att gå så det borde inte vara problem. Dock känns det lite gnälligt idag så det blir intressant att se hur det kommer gå. Vi är fortfarande inne i lite semestermod och försöker vända tillbaka dygnet, vilket inte har varit så lätt. Man är själv ganska trött så här på morgonen. Men vi hoppas på en grym dag helt enkelt. Nu ska jag packa klart och sen drar vi. Hej barnen! Vi ska till skogen, vi ska inte till bonden! Det ser ut som du har något tungt på ryggen, Evelina. Ja. Bär du mammas Pepsi eller? Du, jag har inte den avslagen nu. Nej men precis, du kan inte skaka mammas Pepsi. Ja, sist hade vi ju soppa med oss. Soppa? Soppa. Ja, ju soppa. Min hemmagjorda sparrissoppa. Ja. Och visst var det gott? Det var det, ja. Du. Det var himla gott. Ja, det var sjukt gott. Ja. Nej. Nej men du, vi är fel. Fel. Vi ska ett tack till, för när vi går här då blir det bad. Där jag och Karina gick, där jag simmade. Nej tack, det gör vi inte idag. Är du säker? Ja. Men har du inte Gore-Tex på dig? Jo, det har jag i och för sig. Jag visste väl det, att du är taggad. Jag tappar. Ta inte det där, ta inte det där. Ett, två och... En! I skogen ska vi gå, hej ho, hej ho. I skogen ska vi gå, hej ho, hej ho. Nej, inte nu. Vi går nu. Varandra, mamma.
Det är fisk här. Det är fisk här. Fisk. Wow. Jag har riggat upp många pinnar här nu. Till mackan. Får väl lite Norrlands feeling. Vi har ju naturen eller vad? Ja, men det har vi ju. Ska vi vänta typ en timme på öslaren? Alex, vänta Sanna. Vilar ni? Är ni trötta? Jag har ju henne på ryggen. Mamma, mamma, hur många steg? Det är bara du som är pigg. Hur många steg har du då? Har inte en aning. Men det är bara du som är fortfarande full av energi, Sebastian. Som inte har gnällt än och som bara går och skriker och klättrar och gapar. Jag har tränat en halvtimme nu. Och välter träd. Det är du. Bär stora stockar fast man inte måste. Mamma, jag har också lite. Ja. Men då måste ni ha lite energi kvar, tänker jag. Ja, jag har jättemycket energi. Har du det? Ja. Ja, då är det här piece of cake. Ja, den frågan. Den där frågan om när vi är framme, den har vi nu fått. Ungefär var hundrade meter, skulle jag tro. Det känns som att skogen är oändlig. Ja, lite så. Oändlighetspromenaden idag. Men ni har ju ändå gått jättemycket innan. Så det här är ju ingen lång sväng egentligen. Men vi var nog lite trötta idag, tror jag. Ja, hindens rev. Det var en mil. Men jag tror faktiskt, Alex, att Trollsjön, då gick vi i 7 timmar. Det är nog vårt allra längsta rekord faktiskt. Vi kom fram. Ja. Det var, alltså, det var inte så långt utan. Nej, jag sa ju det. Jo, farmor sa att man trodde att det var en. Men du, vi gick ju fel sist, Andrea. Ja. Åh, mamma! Är det? Alex har en krigsskada efter vägen och vi glömde plåster. Krigsskada? Aha. Skärp dig. Bit ihop. Nej, fast det är hån. Bit ihop. Ja, det blev ett jack, ja. Jag såg det. Aj. Alex, jag måste säga att mamma och farmor löste den här skadan ganska bra här i vildmarken utan plåster. Vi har ju alltid plåsterväska med oss. Jag har också alltid. Men vet du vad? Ingen vagn. Då blev den kvarglömd i vagnen i bilen. Men blöjor har vi ju alltid med oss. Så att en Libro 5a fick agera blöja här nu. Eller är det plåster? Där fick jag ett litet len i alla fall. Sen kan vi ju, när vi använder de här pinnarna och grillat bröd, så kan vi ju spjälka benet på dem med de pinnarna. Och sen bär farfar dig hem. Så bär inte jag dig hem. Jo, han drar dig på en bår som han bygger här i skogen. Med yxan. Jaha, det är det ju en massa folk. Alex, du lyfter dig, Leon. Försiktigt. Kommer jag Men jag hjälpte dig att ta bort sådana, för du har fått avdelen. Förlåt mig. Andra foten. Är du jättesorry? Okej. Förlåt mig. Jag är jättesorry. Det är mycket engelska på dig. Sorry. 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 I want to... Nej, det är mjöl, det är inte socker. Är du sugen, Novis? Ska du grilla? Novis? Ska du grilla? Ja! Jätteont. Ja, det är röken som kommer i ögonen. Aj, aj, akta dig. Aj, aj. Kolla den här, Novis. Den blir parfa. Den blir parfa. Farmor har med sig
fetaost. Var det fetaostkräm? Och så var det ramslökssmör. Vitlökssmör. Då får du Nutella av mig. Sen har vi Nutella också. Min ner. På alldeles nybakat. Novis. Vad gör du? Deg. Deg. Vad har du gjort av dina skor då? Du, får jag se på de där händerna? Nej, usch så kladdigt. Men det var inte meningen att jag skulle. Men du har ju choklad runt hela munnen också. Nej, inte så Novali. Novali, det räcker nu med degandet. Novali. Mamma. Ja, nu räcker det. Mamma, ja. De är jättegoda. Mm, det är kamben. Hade farmor med sig kamben till dig? Var det gott? Jättegott. Var det här omslag? Ja. Milion. Milion. Nu är din chokladmacka färdig. Ska du ha den här då? Chokladmacka. Vad gör ni? Yxa, yxar du? Ja. Vad ska ni göra? Hur gick nästan på den? Nej! Hundra finns den också på. Vad ska du ha pinnar till då? Jag har tvättat mina händer med en sten och vatten, så fick jag bort all degen. Svart. Vilken liten strand det var här ju. Mamma, kan vi bada imorgon? Imorgon? Ja, det tycker du va? Mamma, kolla ö. Mm. Kan vi bada mamma? Ja, det är fint. Kan vi bada? Ja. Jättejättejätte. Och där borta runt udden bor vi. Och där borta runt udden ligger Fjärås. Vi är lite nyfiken på vad ni gör egentligen. Här? Ingenting ni vill avslöja? Okej. Okay. Yxa, pinnar. Okej. Okay. Ni flyttar hemifrån eller? Ska vi hämta er där ute imorgon då eller? Man såg henne dyka. Går det bra? Mamma! Varför kör ni dyka? Ja men det där förstår jag inte riktigt hur man kan lyckas med faktiskt. Idag är vi ute och tar en promenad. Vi hade lite ledig tid. Inga bokade sidor eller möten. Men Midian, han är skön i körningsstadiet fortfarande. Men här. Det är räddningen i vardagen. Ja, ni kör bakom mig. Ja, kom nu då. Och nu kör de på ettans växel. Och det är lågväxel, sen finns det även högväxel på bilen. Och då går den så fort så att jag... Ja, då får man powerwalka. Jag vet inte om det är 7 km i timmen kanske. Men man får gå rätt fort i alla fall för att hinna med. Men den är starkare på den långsamma växeln. Så när det lutar upp för som här så är det bättre att köra på den långsamma växeln så att de kommer upp. För den är rätt tungt lastad nu. Så jag tror att det är 40 kilo kanske. Går det bra? Ja,
du sätta på den snabba växten? Milen är lite osäker så han vill gärna köra på den långsamma växeln. Även när vi kör på cykelbanor så i skogen är det ganska safe. Det inte kommer några bilar. Ja, vi ska ditåt, ja. Kan du växla upp nu då och köra på den snabba växeln en gång? Titta rakt fram. Ska vi köra vidare? Nej. Ska vi inte köra till Karlsson och äta glass då? Ja. Nej. Är ni sugna på glass? Ja. Vem kör bilen då? Ja. Mamma, jag kör bilen. Kör du bilen? Orkar bilen för den branta backen nu då? Mamma. Jo, det gör den nog. Ja. Ja, jag kopplar på här med då. Vad har ni fått för något? Ja. Är det så här körbelöning när man är med mamma och promenerar eller? Ja. Så nu har ni hunnit med liksom macka på vägen och nu glass och vi har gått 3 kilometer. Det tycker ni är ett bra upplägg eller? Nej. Ha? Bra. Allt är bra. En jobbig dag. Mycket att göra hela veckan så jag betalade mina äldsta barn och så tog jag mig en sväng runt byn. Jag och Nemo kinksade lite på kossorna här. Så nu ska jag hem och laga lite middag till familjen. Inte resten av kvällsbestämt.